Tack för det, Nils Fläcke, som ledde alla våra duktiga dragspelare här i Avestaforsens brus. Ja, jag vill passa på att säga varmt välkommen förstås till alla medverkande här. Och ett hjärtligt välkommen till publiken. Jag ser på en gång här att vi hade behövt haft större lokal. Det är som jag alltid har sagt, att är det Jularbomusik, då kommer folket. Så är det faktiskt. Vi har glädjen idag, den stora glädjen, att ha Ebbe Jularbos dotter, Lena Jularbo Brauner, med oss här. Välkommen fram till mig, Lena. Ja, jag ska be dig, Lena, att du berättar lite grann varför vi egentligen är här idag. Ja, den största och första anledningen, det är väl att i år är det 125 år sedan min farfar Carl Jularbo föddes. Jularbomusiken lever ju i allra högsta grad, och det ser man ju idag här att vi borde ha varit i en större lokal. Det är så fantastiskt, och vi i familjen, vi gläder oss över att musiken lever vidare. Det är roligt att se, jag har lyssnat på lägerskolans ungdomar, och det finns så mycket ungdomar runt i Sverige och Norge som bevarar Jularbomusiken och lever vidare. Så att musiken kommer alltid att finnas kvar. Trots att det är 125 år sedan min farfar Carl Jularbo föddes. Det är 27 år sedan min pappa gick bort. Hans musik lever fortfarande också. Och vi är så glada och tacksamma och tycker det är så kul. Och det finns så mycket duktiga Jularbo-tolkare, så att håll musiken igång, säger jag. Mera musik ska vi ha här. Jag kommer att ta hjälp av Lena lite mer under dagen här, för att det är så bra när vi har sakkunnig information om Jularbomusiken, tycker jag. Så att välkommen fram flera gånger. Ja, då ska vi se vad vi har på scenen. Jag tror jag måste gå upp här ett tag. Jag går fram till Peter Wildmark. Du är välkommen till Sverige, för du kommer ifrån USA, så vitt jag kan förstå. Ja, det gör jag. Det är jättekul att vara tillbaka. Lite bakgrund här, om jag har två timmar så. Min mormors föräldrar kom till Amerika slutet på 1800-talet. Min mormor var född där, min mamma var född. Sen åkte hon till Sverige på 40-talet för att se var hennes morföräldrar kom ifrån. Och då träffade hon en kille som hette Bosse Wikmark. Och då var jag född här i Sverige. Jag bodde 17 år i Sverige. Sen var jag borta i Amerika. Ja, vad trevligt. Från vilken plats i Sverige kommer du? Utanför Stockholm. Ja. Ja, då ska vi se, då har det kommit upp mer dragspelare här. Nisse förstås. Tore Svensberget tar vi den. Jo, Fredrik Öjamo, vi har Beiron Hultman, Johan Sandgren och Peter Liljedahl. Jag ska presentera kompet lite senare här. Då frågar jag dig, Nisse, vad ska vi få höra nu? Vi ska spela amerikansk träskopolka, för det hör till saken att Peter, han var minst sagt mentor till Nisse Lundin. Han skötte honom och skjutsade honom och spelade tillsammans med honom under alla år. Och bjöd över oss när han fyllde 90 år, så vi hade en väldig fest där. Och då i samband med att jag spelade Amerika så ville de gärna höra hans komposition amerikansk träskopolka. Och jag tänkte att det är inte mycket Amerika i den där egentligen. Den kommer ju från dalgränsen. Så jag ändrade på den lite grann, så att nu för tiden så kallas det för American Wooden Shoe Polka. Varsågoda!
ska det bli med det här gänget. Och då frågar jag Peter här vad det blir. Det blir Nils dotter Lilla Carols vals. Lilla Carols vals, varsågod. Från 2016, då är det ju VDF, Värmlands dragspelsklubbars förbund, som är arrangör för den här stämman. Jag ser att VDFs ordförande Kenneth Andersson finns bakom mig. Här kommer Kenneth, vi ger honom en applåd tycker jag. Ja, Kenneth, jag tycker att vi vill ha en liten lägesrapport hur det har gått lite dags. Ja, lägesrapporten är väl enbart positiv tycker jag. Glädjande att det är så mycket folk på ett expo-timmarna, får jag säga. Och så sa jag, så på den här. Jo, men lägesrapporten är bra. Äntligen har vi fått lite regn och lite kyla. Så vi örker spelet. Så det är det andra av här uppe. Nej, det ser jättebra ut och jag är jätteglad för VDFs verkning att ha alla spelmän, spelkvinnor här och att ni har ordnat expo-tiden. Kunde jag varit ute i Gropa, men jag hade tur att vi tog ett inne med tanke på vädret och det blev regnskull trots allt. Så att jag är jätteglad att lägesrapporten ser fin ut och jag hoppas att ni får en trevlig och underbart fin lördag eftermiddag och kväll här. Tack ska ni ha. Tack Kenneth, och tillägga ska jag att det här är ju Dragspels Expo som gör den här tillställningen tillsammans med VDF som betyder då Värmlands Dragspelsklubbars förbund, och det tycker vi är mycket trevligt att vi har det här samarbetet.
Jaha, då ska vi se. Då har vi fått upp Greta Helena Sundström och Birger Karlsson på scenen. Och ja, välkommen Greta. Ja, men tack så mycket. Trevligt att vara här. Ja, och där hörde ni på dialekten att det var lite åländsk touch på det. Stämmer det? Ja, det är en härlig blandning om man säger så. Det är många blandningar. Men åländsk. Ja, ni är välkomna hit. Vi ska se, ska det bli Midnattssol över Pajala? Det blir det. Vi kommer att inleda med Midnattssol över Pajala. Det är en låt som har följt mig genom hela livet, ända sedan jag var 12 år och träffade Ebbe Jularbo i Vasa, i Strömsö. Ja, men då måste jag nog be Lena att du kommer fram här, för det finns nämligen en liten historia hur den här melodin kom till. Kan du ta det, Lena? Absolut. Det var så att pappa och farfar hade spelning varje år uppe i Pajala till en idrottsförening. Och varje år så när de kom dit, det här sista året som den här kom till, så blev de hämtade vid flyget nere i Luleå. Och då när de sitter i bilen och blev skjutsade upp till Pajala, så hittade pappa en affisch där det stod: kom och lyssna ikväll på Kalle Jularbos nya melodi Midnattssol över Pajala. Jaha, så pappa, vad är det för melodi? Den har jag aldrig hört talas om. Det var idé. Nej, det vet inte jag heller, så farfar. Ingen aning. Ja, men snälla Kalle, sa chauffören. Den lovade du förra året som ni var här, att nästa gång som vi kommer hit så ska jag skriva en melodi till er och till ägna Pajala. Och den ska heta då Midnattssol över Pajala. Jaha, sa farfar. Det hade han ju glömt på. Men de satte sig på hotellrummet. Och pappa sa, har du någon idé? Så har jag någon idé, så kan vi kanske göra någonting tillsammans. De satte sig på 15 minuter, skrev de ihop en melodi. Där alltså Ebbe skrev trion, Kalle skrev första reprisen och så skrev de mollreprisen tillsammans. Och det var den enda melodi som de gjorde tillsammans under de 21 år som de reste och turnerade ihop. Det är ganska fantastiskt. Stora applåder. Tack Lena. Och då tar vi och lyssnar på Midnattssol över Pajala med Greta Helena Sundström och Birger Karlsson. Ja, får jag bara säga en sak. Jag spelar en stämma idag som Rolf Dahlström har gjort i den här Midnattssol över Pajala. Så det tycker jag man bör nämna också. Det ska bli intressant att lyssna på. Thank you.
sol över Pajala. Och idag har vi verkligen fått ett utmärkt komppar här. Vi har Sveriges bästa kvinnliga basist, Annika Bengtsson. Och sen har vi på gitarr Anders Nilsson. Han kommer från Östersund. Idag är han gitarrist, men många kanske känner igen Anders som ofta står tillsammans med Folke Lindqvist i Bröderna Lindqvist då, och då har han ett dragspel på sig. Anders är mångsidig. Då ska jag gå fram till Greta och fråga vad det blir som andra melodi. Då tänker vi faktiskt på den gamla dansbanan. Det är väl inte komposition av Ljudarbom, men vi har spelat den tillsammans. Och därför vill jag ta den. Det tycker jag låter bra. Varsågoda. Och Rolf Dahlström arrangemang. Det är Rolf Dahlströms arrangemang på den här också. Och Birger Karlsson. Ni kommer tillbaka lite senare. Ja, jag vet att många är intresserade utav dragspelshistorik och så här. Och vi har faktiskt Bosse Nyberg bakom scenen. Bosse, kommer du fram? Vi ger Bosse Nyberg en applåd. Så här ser han ut. Ni kanske har hört honom många, många gånger. Bosse Nyberg har nämligen haft otaliga radioprogram. Jag tror att ett tag heter det 26 minuter dragspel, stämmer det? Stämmer bra. Sen fick jag göra lite längre program och då döpte jag om det till dragspel. Och så, som längst var de en timme långa. Jag höll på i 14 år faktiskt i Sveriges Radio P2. Ja, tråkigt att du inte är kvar än. Ja, 2012 gick det sista. Säsongen 2012 ska jag säga, den sista. Men sen har du ägnat dig åt att skriva böcker. Det svenska dragspelet 1 och det svenska dragspelet del 2. Sen fick du så mycket material som tillkom så du skrev ytterligare en som heter det svenska dragspelet del 3. Den ser ut så. Och då får du en liten kort stund och berätta lite grann om den. Först och främst en stor eloge till er som arrangerar den här stämman. Det är alldeles fantastiskt evenemang och det är så viktigt. Det är så viktigt för musik-Sverige att få finnas kvar.
Så det här stora dragspelstämmen inte minst. De här tre böckerna som jag har skrivit, de spänner över faktiskt en tidsram om 170 år. Den första boken handlar om det första dragspelen som vi känner till här då, från 1829. Och så slutar den 1999 med hela den här 70-talsvågen och det som händer. Det är så mycket, en röd tråd i mina böcker, det måste jag säga då med anledning av föremålet för den här konserten, nämligen Kalle Julabo. Han går som en röd tråd genom de här tre böckerna, från de tidigaste inspelningarna och den sista boken, den här, som alltså spänner över tiden 1960-1999. Den inleds med spår där Kalle spelar Gränsvalsen, och det är någon som har suttit hemma och kopierat en direktsändning i Sveriges Radio. Och den ägde rum på julafton 1963. Sen vet ni att det finns ju en väldig kreativitet vad det gäller dragspel i Sverige. Det finns de inom kulturvärlden som menar att vi inte har någon egen kultur ens. Och då skulle jag vilja säga så här, att en dragspelskultur, det har vi ju hört Jannes fina ord innan här, som jag så väldigt mycket instämmer i. Att vi har en värdefull dragspelskultur, och den är våran och den är egen, och den ska vi vara väldigt rädda om. Jag skrev de här böckerna för att låta de här människorna som har arbetat på olika sätt med att bygga dragspel, spela musiken, att skildra musikens utveckling. Det är deras historier, och de ska vi vara rädda om och värna om. Och nu fick jag dem genom alla intervjuer som jag gjorde, och jag är oerhört tacksam för att jag fick träffa de människorna. Så att om det var lite svårt att se omslaget längst bak där, så går det bra att komma till verandan på Expo, för där kommer jag att stå med böckerna, så kan ni titta närmare, ni som har lust. Tack ska ni ha. Tack så mycket, Bosse Lindberg. Och som sagt, Bosse finns med Dragspel Expo här borta hela dagen. Vi kan gå dit och titta på böcker och köpa de här intressanta volymerna. Nu, minsann, har vi fått upp Norges andra förnämsta julabotolkare. Tore Svensberget och Jo Fredrik Öjamo. Tore, du får tala om vad det blir för melodi först. Då börjar vi med amerikansk julevals av Walter Eriksson. Så blir det faktiskt fryktarstans nummer 2. Varsågoda. Thank you.
Stort tack till Tore Svensberget och Jon Fredrik Öjamo. Ni kommer tillbaka med en melodi till lite senare här. Ja, när jag höll på med det här och plockade ihop artister till den här julabordtillställningen här, då ville jag ju ha det allra bästa förstås. Och så gick jag och glömde bort John Karlsson. Och sen när vi var ute och gick här igår, då träffade jag Anders som sitter bakom mig här. Då påminner han mig om att borde vi inte ha John med. Och det är klart att John ska vara med när det är julabordmusik. Förlåt mig om att jag glömde dig. Det är ingen fara alls. Men nu är du här i alla fall. Och du får ta en melodi nu och så kommer du tillbaka i senare avdelningen med en melodi till. Men vad blir det vi ska lyssna på? Då blir det först gammal dalavals. Då tar vi gammal dalavals nu. Men du berättade för mig igår att du bor inte kvar där. Vart har du tagit vägen nu? Vi bor i skogarna mellan Ullared kan man säga, Åkulla heter det, i Varbergs kommun. Ja, och du är med i en gammaldansorkester där också som heter... Robbans orkester. Så det är därför jag inte har tid nästan att komma på. Man spelar mycket ute och så därför har man inte tid att komma på så mycket sånt här längre. Nej, så är det. Och du är välkommen tillbaka här i andra avdelningen med en melodi till. Ja, Lena, du hade någonting att berätta nu. Ja, jag skulle vilja säga att vi är så glada, Nils Flecke och jag, att vi har vår gode vän Peter Wihlmark här ifrån, jag säger Boston, fast han bor i New Hampshire, men Boston vet alla nästan var det ligger. Men säger jag Dover, var ligger det någonstans i Amerika? Peter är en svensk kille från Stockholm, uppvuxen i Djursholm, men som lämnade som 19-åring, emigrerade till Amerika och har bott i nästan 50 år där borta nu. Han lärde sig älska Julabo hemma på stenkakor och lärde sig spela dragspel den vägen. När han kom till Amerika så upptäckte han att det fanns inte så många dragspelare där borta, svenska amerikaner som spelade Julabo. Men Nils Lundin, som jag kallar för min amerikanska pappa, han har varit som en extra pappa för mig med alla turnéer som han ordnade där borta åt min pappa. Nils Lundin, han höll julabotraditionen vid liv och julabot väldigt högt. Peter spelade med Nils i många år
Och det var den vägen jag lärde känna Peter för 10-15 år sedan. Och vi är bara så jätteglada att han är med här idag och får träffa alla dragspelare, svenska dragspelare, julabortolkare, lyssna till musiken och vara med själv. Vi är jätteglada och tacksamma att du är med, Peter. Och nu har vi fått upp på scenen här Annika Andersson och Johan Sandgren. Välkomna! Ja, jag ställer frågan direkt till dig, Annika. Vad får vi lyssna till som första melodi? Vi ska börja med Skogalundsvalsen. Och det är, så vitt jag vet, en Julabo-komposition. Jajamän. Varsågoda. Jag måste passa på att berätta för lyssnarna här att som jag läste för ett tag sedan så har Annika fått ett stipendium. Vad var det för stipendium? Kan du berätta det? Jo, jag fick äran att få Bruna Lindqvists stipendium. Ja, har du hämtat stipendiet eller när blir det? Det blir ju på Tolkes födelsedag den 6 oktober. Oh, ja, ja. Grattis Annika. En gång till ska det bli. Jag smyger mig fram till Johan här. Vet du vad det ska bli nu? Ja, den heter Tokiga Kalles pojka, men det är nog inte Kalle Julabo de menar, utan det måste ju vara en annan Kalle. Det måste vara den andra, ja. Men vi lyssnar på pojkan i alla fall. We'll be right back.
Annika och Johan. Ja, nu vet inte jag så mycket vad det ska bli. För nu har Nisse kommit fram, då kan det bli vad som helst. Det kan bli mycket tok då när han kommer upp på scenen. Han kommer i alla fall med ett, ja vad är det för dragspel du har? Ett en eller två rad? Det är Magdeburg-modell sådär. Jag vet att dragspelet uppfanns i 1822 av en österrikare. Och kom till Sverige drottning. Drottning Victoria. Det var osams om vilken jävla drottning det var, men hon hade bestämt att det var Victoria. Hennes trädgårdsmästare hade sådana här små dragspel och 1893 föddes Carl Johan och då startades den våg som vi surfar på fortfarande än idag. Mycket närmare. Ja. Och hon bestämmer allting. I alla fall, Carl Johan är oerhört populär. Han var ju under ett visst år 56 Sveriges populäraste kalle, inklusive kungarna allihopa som var populäraste. Han hade dock sin största beundrare. Både i Österbybruk. Han gick under smeknamnet Murarklas. Han tillmätte Julabo rent hälsobringande egenskaper. Sålunda började han dagen med att veva upp sin tutgrammofon och lägga på en Julabo-skiva. Mådde sen gott resten av dagen. Om aftonen så vevade han en gång till och fick också en livsinjektion som han mådde bra. Julabo spelade minst en, ibland två gånger om året i Folkparken i Österbybruk som för övrigt ligger på vänster sida när man kommer dit. Muraklas gick dit klockan 7 på morgonen och satt sig på scenkanten för det var tillräckligt nära. Och när nu Julabo kom i sin packad Lincoln eller Cadillac så hade han armslängds avstånd till Kalle. Här satt han och njöt och insöp hälsa. Då och då så tog han och kände försiktigt på tåhättan på Kalles sko. Den löp i hans byxtress väck och han kände ju hälsan strömma in i hans åldriga kropp. Här satt han och njöt utav att känna på skon. Det fanns en liten bakhak med det här, tyvärr. Muraklas hade ingen vidare kroppshygien. Han hade varit i närheten av vatten en gång och det var när han döptes. Så att det var ett säkerhetsavstånd kring honom på cirka 12 meter. Och onda tungor påstod att vid västlig vind så kunde man känna honom på Åland. Nu var det ju som vanligt paus i dansbutiken på kvällen. När det bjöds på smörgås och kaffe och pilsnerdricka. Mycket pilsnerdricka. På den här tiden så räknar man inte rattonykterhet i promille utan procent. Och den snälla folkparkschefen gick och skrattade mycket. Jag har hört den här 800 gånger. Så gick den snälla folkparkschefen fram och... och la handen på hans axel och sa, herr Julabo. Om Muraklas är till besvär så kan vi flytta på honom. Nej för fan så kan vi göra inte det, han är så bra mot myggen. Säga först tror jag. Alltså, musik ska ju presenteras grundligt. Och då kommer jag tänka på att jag har alltid undrat hur man kunde höra musiken ut innan det fanns högtalare och mikrofoner. Inte ens skarvstammar hade de. Inte det minsta kärnkraftverk eller någonting. Jag träffade gamla Johan ifrån Sandviken som hade varit med på den tiden. Jag frågade honom hur långt hördes musiken ut i en dammig loge och han svarade det hördes en meter ungefär. Sen dansade de efter haset. De hörde varandra hur de stampade. Ibland så kom de tillbaka och fick några nya takt att dansa efter. Tyvärr så hände det att spelman gick hem också men det var de fan dansade ändå. I alla fall nu ska vi spela dragspel här och det kommer att handla om hans allra första komposition. Som han gjorde ungefär år 1900 och som blev en legend under hela hans levnad med första komposition. Han spelade under 65 år och i år har han spelat i 66 år. Sätt dig till rätta på Store Nisse och spela min första komposition. Oj, oj, oj. Så.
så lite skrapning och så stod över. Spelat på ett sånt litet dragspel. Ja, då säger vi välkommen till Veiron Hultman och Peter Liljedahl. Jag minns Veiron för många år sedan när han satt ute på en bänk och spelade här. Då var han inte längre än så, men nu får jag stå på tå när jag pratar med dig, för du kan väl berätta också hur gammal du är. Jag är 18 år. Och du har ju spelat nästan hela livet då. Ja, nästan. Ja. Nästan. Jaha, vad får vi höra först för melodi? Ja, vi börjar med Nyas minsta skär och sen tar vi Stanes sambo. Nyas minsta skär och Stanes sambo, då är ni så... Varsågoda. Thank you.
Peter och Beiron. Ja, du Beiron får gå ner nu, men Peter får stå kvar tror jag. Och nu när Beiron går ner, då tar vi fram pappa Mikael istället. Är det du som är... Ja, då är det på den. Är det du som har inspirerat Beiron att spela? Jo, det är nog så. Det ligger till. Han har ju varit med mig ända sedan han satt i kärra och sjöng runt den där. Han satt med sitt leksaksdragspel i barnen och spelade, och så sömnade han och så vaknade han till igen och så fortsatte han dra grejer. Då bestämde han ju låtar, han kunde inte spela dem, men att han önskade ju låtar då hela tiden, Flyg och Vyschan och Elby och spelade de inte det, då blir han förbannad. Jo, det var humör på honom. Jajamän, det var det så. Sen har han ju utvecklats lite så det är ju något då och en annan, den är ju nybörjare nu, men det är roligt ändå att vara med i alla fall, det är jätteroligt. Du har nog dina takter som sitter i. Men Mikael, vad ska vi... Ja, nu vill ni byta plats och det får ni här. Vad ska vi ha för någonting som första melodi? Ja, vi tänkte ta farsans sambor till Karl Julaborg. Och sedan fortsätter vi med den traditionella Kalles vals då, som Erik Olof Eriksson komponerar till Karl Julaborg. Det var den som Prösan alltid spelade också då, så att jag, då har jag alltid med den biten. Ja, men det låter bra. Varsågoda. Thank you.
Tack Mikael Hultman och Peter Liljedahl och naturligtvis Annika och Anders som står bakom er i kåpet. Ja, då har vi avverkat första timmen så vi kommer att göra en omstart nu. Och vi vänder på programmet då så att, men först blir det ett anspel igen så att kom fram allihop här nu.